Hej och välkomna. Vi fortsätter. Ni som är nytittare, vi fortsätter i vårt program. Vi har haft två fastighetsbolag här den första timmen och vi ska fortsätta på temat fastigheter. På scen har vi nu East Nine och finansdirektör Britt-Marie Nyman. Välkommen. Tack. Kör igång. Jättekul att vara här. Jättekul att se att det är riktig publik på plats. Det blir så mycket roligare för oss som står och presenterar. Om jag har förstått det rätt så har ni befunnit er i Sverige nu hittills på morgonen. Fastighetsbolag men Sverige. Och vi ska fortsätta i Sverige därför att East Nine är ett svenskt fastighetsbolag. Vi är noterade på Stockholmsbörsen sedan väldigt många år. Ursprungligen var det här ett investmentbolag. Men har sedan 6-7 år tillbaka fokuserat på bara fastigheter och vi har bara en övrig investering kvar. Men även om vi är noterade i Sverige och huvudkontoret på Kungsgatan i norra Kungstornet i Stockholm så investerar vi inte i Sverige utan vi fokuserar på de allra, allra finaste fastigheterna i Baltikum och Polen. Vi har en fin hyresgäststock. Det är de absolut största internationella bolagen. Många med nordiskt påbrå. Det kommer ni att se när vi tittar på hyresgästlistan lite senare. Och vi har väldigt långa hyresavtal. Idag, ni ser ju att presentationen är på engelska. Men ni hör att jag pratar svenska. Så att det kommer nog vara ganska lätt att följa med tror jag i alla fall. Vi har idag ett fastighetsbestånd på dryga 600 miljoner euro. Och det är då motsvarande 6 miljarder, lite mer än så. 89% av våra fastigheter är hållbarhetscertifierade. Det är en väldigt, väldigt hög nivå jämfört med de allra, allra flesta svenska bolag. Bara 14 fastigheter och det låter ju lite, tänker man, ja de är sådana här lite små fastigheter, pyttelitet bolag. Men de är ju stora. Vi pratar, om ni tänker det ni har sett i Sverige, Arenastaden. Som skyskraper, glas, jättefina nybyggda kontor. Det är ungefär vår typ av fastigheter. Totalt dryga 180 000 kvadratmeter. En del av er kanske såg när jag var här förra året. En del kanske vet lite om oss. Någon kanske till och med är aktieägare. Men jag gissar att det i alla fall är några av er som inte vet så mycket mer om East Nine. Och då kan man ju fråga sig varför i hela friden investerar vi i Baltikum och Polen? Det verkar ju ganska krångligt om det är ett svenskt fastighetsbolag. Det här är huvudanledningen. Vad får man för avkastning på de allra finaste kontoren i Stockholm i dagsläget? Ungefär 3%. I Baltikum får man 5,25-5,5% och i Polen i regionstäder över 6%. Det är en ganska stor skillnad. Det finns många anledningar till att vi är och placerar där vi gör, men det här är den viktigaste anledningen. Vår vision det är att skapa de allra bästa mötesplatserna där idéer kan flöda, människor kan mötas och framgångsrik affärsverksamhet kan utvecklas. Och det gör ju också att det ställs krav. Det här är ju krävande hyresgäster kan man säga på ett positivt sätt. Stora internationella bankkoncerner som har valt att lägga mycket av sin skapande verksamhet. De skapar mycket kring IT-appar. Produktutveckling och sånt i våra fastigheter. Det är ung personal ofta, krävande personal. Vi har allt i de här fastigheterna. Det är gaming rooms, det är bibliotek, det är fantastiska miljöer att vistas i. När vi tar med oss banker och så från Stockholm eller lite stora aktieägare så säger jag, det här har vi inte sett i Stockholm. Varför finns inte det här? Så det är jättefina fastigheter. Vi har ett väldigt stort hållbarhetsfokus. Om man jämför oss med svenska bolag så ligger vi i toppen där. Och tittar man internationellt och på de marknader vi verkar så är vi en föregångare. Det är vi som driver den här sidan och bankerna vill ofta ha vår hjälp för att kunna pusha deras verksamhet framåt. När det gäller fastigheterna så har vi som målsättning att 100% av beståndet, våra kvadratmeter, ska vara certifierat med minst LEED Gold eller BREEAM Excellent. De facto är det så att vi har högre nivåer än så på våra certifieringar idag. Vi har LEED Platinum eller BREEAM Outstanding på samtliga fastigheter utom två. Och för de två kvarvarande så pågår certifieringsarbete. Det tar ju ganska lång tid. Vi fick
fick utav GRESB för tredje året i rad 5 stjärnor. Och GRESB är ju en internationell undersökning av fastighetsbolagen och hållbarhetsarbetet. Och där tillhör vi de 20% bästa i världen och fick 5 stjärnor. Jättepositivt. Allbright, en del har säkert hört talas om Allbright-stiftelsen. De gör ju en årlig undersökning av alla bolag på börsen. Jämställdhetsarbetet och mångfaldhetsarbetet. Och där ligger vi på 6:e plats av de här 361 bolagen. Och alldeles häromdagen fick vi nya resultat från Great Place to Work. Då kan man ju tro att oj, det, vi finns i många länder, det är jättemånga anställda. Det är vi faktiskt inte. Vi är bara 24 anställda, varav 9 på huvudkontoret. Därför att vi har ju ganska stora hyresgäster och stora avtal och stora fastigheter. Så att de är ganska enkla att förvalta, trots allt. Men vi ligger i toppen även här. 95% av våra anställda tycker att det här är en fantastisk arbetsplats. Och det är en extremt hög siffra. Går vi in och kikar på fastighetsportföljen så har vi som målsättning att den ska uppgå till 700 miljoner euro i slutet av nästa år. Ni ser lite grann, de bilderna är ju faktiskt våra fastigheter så att ni kan ju få en känsla för hur det ser ut. Det här är en av våra Tresbures fastigheter, en skyskrapa i Vilnius. Per den sista september var det dryga 600, så vi har 100 som saknas. Och vårt största marknad är Vilnius. Jag vet inte hur många av er som har varit i de baltiska huvudstäderna, men har ni inte varit där så är det väl värt ett besök. Åka över några dagar. Fantastiskt fina små städer. De är väldigt koncentrerade. Man kan gå från Siberiområdet till Gamla stan och till parlamentsområdet på 10 minuter, en kvart mellan varje. Jättefina gamla städer och speciellt Vilnius för det har en levande gamla stad. Sen har vi 13% av beståndet i Riga och ungefär 20% i Polen och det är nytt för i år. Går vi lite närmare in och kika på fastigheterna i Vilnius så har vi 9 fastigheter i Vilnius. Ungefär 120 000 kvadrat och det innebär ju att de är väldigt stora, 13 500 i snitt. De är fördelade på olika områden. I Vilnius finns det ett tydligt CBD som växer. Det påminner om arenastaden men det är lite luftigare. Det finns fortfarande plats att bygga lite mer där. Och där har vi merparten av våra fastigheter. Sen finns det parlamentsområdet. Där har vi 3 av våra fastigheter. Det ligger alldeles intill parlamentet. Och sen har vi sen slutet på förra året också en fastighet i det som kallas för Newtown. Ligger intill Old Town i stan och nära centralstationen. Det här är lite ny typ av företag som sitter där. Lite byggs väldigt mycket, lite modernare företag. Kommer att prata lite om hyresgästerna längre fram. Våra ankarhyresgäster i Vilnius är Danske Bank, Swedbank, Telia och Vinted. Och Vinted är just ett sånt nytt bolag som sitter i den här Uptown Park-fastigheten. Och det är Litauens första unicorn. De har byggt en app och e-handel för begagnade kläder. Jättekult bolag faktiskt. Tittar vi på Riga då så har vi bara 3 förvaltningsfastigheter i Riga. Vi har ett, nu glömde jag faktiskt att säga det, vi har ett projekt, planerat projekt i Vilnius också. Har inte påbörjats, kan inte påbörjas just nu för det är svårt att avgöra vad byggkostnaderna kommer att vara. Så det ligger lite på is så länge. I Riga har vi 3 förvaltningsfastigheter. De är mindre. Det är en helt annan stadsbild i Riga. Det finns ju de här 18-nivåområdena som är väldigt vackra i centrala stan. Och vi har valt att ligga ganska centralt i stan längs en gata som heter Christiana Valdemara. Det finns ett område som successivt bebyggs som heter Skanste där en del nya fastigheter kommer till. Men vi har valt att lägga vårt bestånd centralt. Och där har vi lite mindre typer av hyresgäster kan man säga. Mindre fastigheter, mindre typer av hyresgäster. Uthyrningsgraden på väg upp, den var ganska låg faktiskt för ett år sedan. Nu börjar den närma sig 90% så att den är på väg upp. Där har vi 2 planerade projekt. Inte heller de här igång, det går inte att starta dem just nu utan vi får avvakta och se. När vi vet vad det kostar att bygga och vilken efterfrågan det finns. Men där har vi ju en plan på att bygga ett väldigt stort kontorshus. The Pine som ni ser överst där i bild. Och
slutligen då den sista fastigheten som vi har, och den köpte vi så sent som i maj i år. Det är en helt nybyggd fastighet nära 40 000 kvadrat som ligger i Poznan. Och jag vet inte hur många av er som har varit i Poznan. Jag har ju såklart varit där ett antal gånger det senaste året. Väldigt trevlig stad, femte största i Polen, ligger mitt emellan Warszawa och Berlin. En ganska rik stad. Man brukar säga att det är andra rikaste staden i Polen faktiskt. Mycket universitet, klarar sig bra under andra världskriget till skillnad från Warszawa. Det här är ett nytt centralt CBT som byggs. Nära centralstation, mitt i knutpunkten av gator, nära gångavstånd, centrala stan. Det är Skanska som har byggt den, och de har byggt, det här är den tredje av fem fastigheter som de bygger runt omkring. De två första är sålda till slutanvändare. Den är fullt uthyrd. Allegro är den största hyresgästen, och det är Europas största e-com-bolag faktiskt, och grundat i Poznan, så de sitter kvar i sin hemstad. Rockwool är ett danskt bolag som sysslar med isolering. Lite mer kring våra hyresgäster då. Det här är de 10 största som vi har. En del av dem har flera avtal. Vi har 150 hyresgäster, 220 avtal i dagsläget. Allegro störst, Danske Bank tvåa. Vi har ingen vanlig bankverksamhet i våra lokaler, utan det är alltid det här med att bygga saker, i mycket IT i den här finansverksamheten kan man säga. Telia Litauen sitter och har en hel fastighet i Vilnius, liksom Danske Bank har två hela fastigheter i Vilnius i vårt bestånd. Swedbank, stora delar av en fastighet. Ni ser att det är lite blandad nationalitet. Det är svenskt, det är danskt, det är polskt, det är norskt. Vi har en hel del norska hyresgäster. Visma till exempel känner många igen i Sverige om man har drivit småföretag. De håller inte på med sånt i den här fastigheten hos oss i Vilnius, utan de programmerar det norska skolsystemet och delar av det irländska skolsystemet till exempel. Så de gör ganska många olika saker. Tittar man långt ner på den där listan, de som är nya för i år, de hänger delvis ihop med förvärvet i Polen. Det är Allegro och Rockwool som är hyresgäster där. Men Wargaming längre ner, nummer 9 där, det är en ny hyresgäst för i år. Det är ursprungligt ett belarusiskt spelbolag som inte tyckte det var så kul att vara kvar i Belarus och har valt att flytta sin verksamhet. De är egentligen cypriotbaserade nu, men har mycket av verksamheten hos oss istället. Och det är ju faktiskt en konsekvens av det här fruktansvärda kriget, att det finns bolag som inte kan vara kvar i en del länder, och det finns bolag som inte vill vara kvar i en del länder. Och det har märkts väldigt tydligt i efterfrågan, framförallt i Vilnius. Där har vi nästan inga vakanser kvar. Lite grann kring makroekonomin i de här länderna. BNP. Här ser ni då våra länder jämfört med euroområdet. Om man tittar på pandemin där runt 2020, så ser ni att faktiskt så klarade sig de länder vi är betydligt bättre än vad euro i snitt gjorde. Det gick inte alls ner långt. Ibland stannade det till och med på noll i Litauen, BNP-utvecklingen. Sen kraftigt uppåt 2021. I år går det ner, som det följer en ganska tydlig kurva för alla länder. Och nästa år så förväntar man sig i princip noll tillväxt. Inflationen, det kanske ni har talats lite grann om, har normalt sett varit något högre i baltiska länderna än vad den har varit i Sverige. Men, och just nu är den extremt hög. Tittar man på 12-månaders siffror så ligger den över 20% i samtliga baltiska länder, ungefär på halva nivån i Polen. Det här är årsgenomsnitt, så den kommer kanske landa på 17-18% i årsgenomsnitt och sen falla tillbaka kraftigt nästa år. När det gäller arbetslösheten så har det varit ganska stabilt. Polen på en betydligt lägre nivå än i övriga länder. Lite grann kring fastighetsmarknaden då kan vara bra att jämföra. De ljusa, höga, ljusgröna höga staplarna är Stockholm. Här är det skyhöga hyresnivåer på motsvarande typer av toppenfina kontorslokaler jämfört med vad det är i baltiska huvudstäderna och i Poznan. Det har också varit en helt annan hyresutveckling i Stockholm. Det är lite så att vi fortfarande väntar på att se motsvarande utveckling i Baltikum.
Posten har legat helt still de här 5-10 åren. Baltikum har vi sett en viss ökning, men inte motsvarande Stockholm. Vakanserna, väldigt varierande mellan olika städer och väldigt varierande över åren. Längst ner i grönt ser ni Stockholm. Låga vakanser på fina kontor. Något stigande. Därefter kommer Vilnius som har sett en viss ökning nu på slutet. Men man ser också en flykt till kvalitet från hyresgästsidan. Riga, den som toppar allra högst där, fick en väldig ökning när det var två stora projekt som färdigställdes utan att vara uthyrda och man krävde lite väl höga hyresnivåer. De har kommit ner lite sedan dess. När det gäller avkastningen då på fastigheterna sa jag lite grann om i början där. Det är anledningen till att vi befinner oss där vi är. Då ser man också en tydlig skillnad mellan de olika, även på den här grafen. Och vi ser också att yieldutvecklingen har varit förhållandevis stabil. Vi har inte sett, många pratar ju om vad ska hända med yielderna framöver, men vi har inte riktigt sett det än. I Warszawa så vet vi att yielderna har vänt upp ungefär 50 punkter. Jag ska prata lite kort om kvartalet och perioden. Bara några slides på det, så ni får se hur det gick. Vi hade en fantastisk positiv nettouthyrning under de tre första kvartalen. Det innebär ju att vi inte har så mycket vakanser, så det blir svårt att toppa det framöver. Också förvaltningsresultatet var jättebra, både för perioden och kvartalet. Rekordresultat. Och det var inte bara högt därför att vi har ett större bestånd. Det var också högre därför att vi har en högre uthyrningsgrad och högre hyresnivåer. Fick en topprating från GRESB, nämnde jag. Vi har fortsatt med våra certifieringar. Och vi ser inte bara till att vi får en certifiering. De certifieringar räcker bara ett visst antal år. Och sen måste du förnya dem. Och då ser du, i alla fall vi, till att försöka att de hamnar på en ännu. Vi gör förbättringar. De måste upp ytterligare ett snäpp. Och det är precis det vi har sett i år. På S72 som står längst ner som ni ser nu. De har snäppat upp en nivå ytterligare i certifiering. Sen lanserade vi en innovation camp i PropTech. I och med att vi är det mest kända fastighetsbolaget i Baltikum så tycker vi att vi kan gå i bräschen för lite olika saker och faktiskt vara en förebild. Och vi tycker att det finns mycket att göra på PropTech-området när det gäller mätning och energieffektivisering till exempel. Så vi hade ett innovation camp tillsammans med Rocket som är en hyresgäst hos oss och Baltic Sandbox för ungefär 2 veckor sedan för att få fram nya idéer på hur kan man göra det här bättre framöver. Och det arbetet kommer vi att fortsätta med och stötta. Slutligen, på denna sida så har vi signerat ett försäljningsavtal för om försäljning av vår enda återstående investering som inte är fastigheter. Vi har ett innehav i en rysk modekedja som vi har varit på gång att sälja i 7 år nu. Det skulle ha börsnoterats under våren. I mars, ni vet alla vad som hände i februari, tyvärr så gick ju våra planer i stöpet, eller MFGs planer i stöpet. Så vi har fortsatt att jobba väldigt hårt med det under året för att hitta en lösning på det där. Vi vill inte vara kvar, det har vi inte velat på väldigt lång tid. Så i mitten på oktober signerade vi ett försäljningsavtal med Rysslands största investmentbolag, Sistema. Ungefär 200 miljoner är priset som är fixerat. Och tanken är att vår förhoppning är ju att det här ska vara färdigställt för årsskiftet. Jag tror att ni alla förstår att detta är inte lätt. Det är inte något som bara ligger i våra händer utan det är många olika saker som ska uppfyllas. Däribland massa tillstånd från Ryssland. Så vi jobbar på med det. Det är viktigt att komma ihåg att MFG har fortsatt att utvecklas väldigt väl. Det är en fin modekedja. Men och det beror ju också delvis på att det finns andra som har lämnat landet redan. Så de har ju lite öppen spelfält där. Tittar vi på uthyrningsgraden, ökade kraftigt på grund av positiv nettouthyrning. Tittar vi på överskottsgraden så är den upp till 92%. Det finns i princip inget svenskt bolag som ligger på de nivåerna. Motsvarande i Sverige som Fabege kanske ligger 70-75%. Och det beror på att vi har väldigt mycket trippelnettavtal. Då kan man överföra kostnaderna, fastighetskostnaderna till hyresgästerna enligt avtalet så länge lokalen är uthyrd.
Och eftersom vi har så hög uthyrningsgrad så kan vi göra det i väldigt hög utsträckning. De är bättre i Baltikum och Polen än vad de är i Sverige. Fastighetsyielden i intjäningsförmågan ökade. Belåningen minskade, vi amorterar en hel del. Räntetäckningsgraden som visar förmågan att betala räntekostnaderna steg trots att räntenivån ökade något på grund av stigande marknadsräntor. Den här sidan är jätteviktig. Okej, hur mycket pengar kan vi tjäna de kommande 12 månaderna? Här tittar vi framåt istället för bakåt. Baserat på de hyresavtal, de finansiella avtal vi har och vissa antaganden kring kostnader. Normalt sett så förändras den här mycket från ett kvartal till ett annat när vi köper en fastighet. Då får vi bättre intjäning. Här förändras den mycket på grund av att vi ökar uthyrningsgraden. Det är därför den är så pass positiv trots att det inte har varit några större, inga förvärv under kvartalet. Man ser att förvaltningsresultatet längst ner ökar mer än både hyresintäkter och driftnetto. Det är positivt. Det är en sån här typisk skalfördel. Det är viktigt för oss att fortsätta växa. Vi har en stabil finansiell struktur. Bara 14% kapitalmarknadsfinansiering. 5 olika banker. Ni ser att ni känner ju de svenska bankerna. Och sen har vi en tysk bank som finansierar Polen. Och sen har vi en finsk bank. Och Luminor har också en bit. Det är ju gamla DNB, Nor och Danske. Nej, Nordea. Nu blandar jag ihop det, förlåt. Tittar vi på låneförfall och ränteförfall så har vi inga lån som förfaller förrän om ett år. Vi har väldigt mycket bundet, 71% av portföljen är bundet. Jag tror jag ska gå in på sista sidan så vi hinner med lite frågor också. Varför ska man då investera i Eastnine? Vi har en unik portfölj, jättefina fastigheter, moderna, hållbara. Och vi fokuserar på Baltikum och Polen. Där det finns en bättre direktavkastning än vad det gör i Sverige och Norden. Och vi har stora, stabila hyresgäster med långsiktiga avtal. Vi är ledande inom hållbarhet, inte bara på de marknader vi verkar, utan faktiskt också jämfört med många bolag i Sverige och i hela världen. Tittar man framöver så ska vi fortsätta växa. Skalfördelar är otroligt viktigt. Vi ser att köper vi en fastighet till så ramlar nästan hela hyresintäkterna ner på sista raden. Så det är viktigt för oss att bli större. Man ser tydligt bakåt, man ser det tydligt framåt om man tittar. Och så hoppas vi då att vi lyckas fullfölja försäljningen av MFG. Då kommer det att innebära att vi kan växa bortom det här målet på 700 miljoner till slutet på nästa år. Jag tror nästan att jag höll tiden. Stort tack för detta. Tack. Jag vill påminna alla att man kan skicka in frågor utan man har det. Det gör man genom att skicka ett sms. Men jag kör igång så länge. Jag tänkte på det här med målet. Mm. Det kräver lite förvärv antar jag. Eller hur ska ni växa framöver? Mm. Det är helt rätt att det kräver förvärv. Och det är ju så vi har gjort hela tiden. Vi har haft ett antal förvärv. Det är något förvärv eller flera förvärv varje år. Och vi är beroende i dagsläget av att göra den här försäljningen för att kunna fortsätta växa just nu. Ja, just det. Med tanke på hur aktiemarknaden så ser ut. Så den är fortsatt viktig, renodlingen. Den är viktig. Ja. Men sen när ni, om affären i Ryssland går igenom, då har ni helt ställt bort det gamla Eastnine om man säger, med investeringar. Då är allting klart. Då blir det otroligt enkelt, bara fokusera på fastigheter. Bara fastigheter. Tänker ni när ni ska växa nu då och nå det? För man får utgå då från att ni säljer aktierna i Ryssland, lägger fokus på ytterligare förvärv. Är det på de här orterna eller kan man tänka sig precis som att ni slog er ner i Poznan att man kan förvänta sig att ni dyker upp i ytterligare någon stad? Eller hur ser du på jag det? Jag tror att initialt så ska man utgå från att vi fokuserar där vi är för vi är inte tillräckligt stora på alla våra orter. Vilnius kan man väl säga att vi är tillräckligt stora i men vi skulle gärna köpa lite till där också. Just nu ser vi är mest fokuserade på Polen. Vi ser mycket förvärvsmöjligheter i Polen. Så jag skulle säga att Polen, det kan bli fler regionstäder, men jag tror vi ska fokusera på Poznan först och främst. Vi behöver komma upp ungefär 100 000 kvadrat
i varje stad för att få en effektiv förvaltning. Så det är vårt fokus till att börja med. Jag tänker på dig som finanschef i dessa tider med stigande räntor och sådär. När man går mot förfall, är planen att man ska fortsätta med finansmarknadsfinansiering eller tänker ni att ni går över till på mer banklånsfinansiering när det blir förfall? Eller hur är din tankegång där? Jag är faktiskt otroligt lugn på den frågan. Och det är väldigt olika i fastighetsbolagen nu. Men vi har bara 14% kapitalmarknadsfinansiering. Vi har en obligation som förfaller i början av juli 2024. Så att vi har 1 år och 10 månader kvar eller någonting sånt. Så ganska liten andel och 5 olika banker. Och vi har en väldigt privilegierad situation i och med att vi är väldigt uppskattade av våra långivare. Alltså vi är den bästa kunden på de här marknaderna där vi är. I alla fall om man tittar på Baltikum. Postnaden är ju det är nytt för oss. Men även där har det varit lätt med finansiering faktiskt. Så att, jag är inte orolig. Vi har ju redan diskussioner med banken. Det är Swedbank som därför faller om ett år. Och det är snarare så att får vi loss de här pengarna från MFG så kommer vi ju inte att plöja ner dem direkt omedelbart i massa fastigheter utan det är ju en timingfråga. Vi vill göra de bästa affärerna. Då kanske man ska avvakta lite och man kanske ska plocka ner några lån eller någonting sånt. Så att det är ju det som är bäst för aktieägarna. Det är det vi utgår ifrån. Hur mår den lokala marknaden? Jag tänker det är ju liksom krig. De har ju en längre historik av krig österut till exempel och sådär. Är det en stor rörlighet på fastighetsmarknaden eller är det liksom avvaktande marknaden? Du tänker transaktionsmarknaden intresset liksom för att investera i den här delen av Europa. Ja, det och liksom svänger ju ganska snabbt kan man ju säga. Medan Rysslandskriget var väl ingenting som var positivt i sig. Dessförinnan så var ju gilderna ju fortsatt ner och varit ett ökat intresse. Baltikum generellt, ganska små marknader när man pratar om transaktioner. Det är också en av anledningarna att vi valde att gå in i Polen också. Att vi såg bättre möjligheter. Vi behövde lite, i takt med att vi själva hade blivit större, lite större space helt enkelt. Och hitta bättre fastigheter. Så att det har varit ganska avvaktande. Nyligen har det sålts en fastighet i Riga. En fin kontorsfastighet. På väldigt förhållandevis låga gilder. Så att det är svårt att veta. Ja. Lite så. Det krävs transaktioner för att veta om det finns en marknad eller inte. Ja. Nej, men jag förstår det. Och den här, om man tänker, du tog upp det själv också flera gånger, det här moderkedjeavyttringen. Vad finns det för hinder för den transaktionen? Om man säger? Jag vet att ni har kommunicerat väldigt tydligt att ni hoppas att det ska ske i år. Ja. Och nu är vi ju liksom passerat första advent. Det börjar brinna lite eller något sådär. Hur ser ni på det där? Vad är liksom de stora hindren för att få igenom transaktionen egentligen? Nej, men alltså, det är ju inte som brukligt är väl kanske att man har en köpare och en säljare och så kommer man överens om någonting. Här är det ju fler parter som blandar sig i det hela. Kriget innebär ju att det är inte så enkelt att sälja någonting som ägs av en som från Rysslands sida betraktas som en fiende. De har ju alltid problem att sälja. Såklart, det ska godkännas på massa instanser. Köparen ska godkännas. Det kanske inte är något stort problem antar jag eftersom det är ändå ett ryskt bolag som köper. Sen finns det ju det här med sanktioner, EUs sanktioner såklart. Det gäller att säkerställa att alla inblandade parter är okej, att de är godkända. Så det är många saker som måste... Det är absolut inte en enkel materia. Nej. Men självklart så jobbar vi hårt med den frågan. Vi lägger mycket tid där. Processen känns ändå bra. Det känns bra. Annars skulle vi ha gått ut och sagt någonting annat. Ja, jag förstår det. Tiden går väldigt fort. Vi hinner inte med. Något mer. Men stort tack för att du kom. Tack så hemskt mycket.